Thank you.
det från början när den börjar åka iväg.
Thank you.
Harry! Titta framåt! Thank you.
Lisa. Då gäller det att hålla i sig. Ja, det är ju bra. Nej, men det är äckligt massor också. Ja, ni får gå runt och njuta. Njuta lite. Men kan du njuta bara? Vad fan är det? Det kanske är så att det är det. Det var fan inte dåligt. Thank you.
kommer först till parkeringen. Thank you.
Ja.